God morgon internet! en sak idag ska handla om en fantastisk innovation runt självkörande bilar. Det är ett företag som heter Wavesense som har plockat fram en radar som kan titta 3 meter rakt ner i marken. Och det är helt magiskt, och jag ska berätta varför det är så smart. Men först ska jag be om ursäkt för att det inte blev någon en sak idag Igår, i måndags morse. Jag är fruktansvärt förkylad, ingen röst alls. Så jag tänkte att ja, ni, ni får hålla er till idag, tisdag. Eh, och sen så ska jag säga att runt den här innovationen så finns det också en diskussion som jag nästan tycker är mer intressant, så jag kommer fokusera på den. Men vi börjar med uppfinningen i innovationen. Det är alltså en radar dem, som jag sa, som tittar tre meter rakt ner i marken. Den plockades fram, det man började klura ut det här 2009. Och 2012 så sjösatte man det här för den amerikanska militären i Afghanistan. För där var det så att, ni vet vägarna blåste över, fanns det överhuvudtaget några vägar så, så ja, det var problematiskt. Och vad den här mojängen gör, det är alltså att det är en, en radaranläggning som sitter under till på bilen och, och läser av då hur det ser ut 3 meter ner i marken, 10 fot ner i marken. Och då kan man skapa en karta egentligen. Det är nästan som ett fingeravtryck där man, man brukar prata om stock och sten och, och vattendrag och, och olika former av material och sådär. Kör man då en, ett fordon över en sträckning först och samlar på sig det här datat så kan man sedan återskapa den körsträckningen utan att så att säga behöva ha andra navigeringshjälpmedel. Eller så här. tänk dig att du kör en, en svensk landsväg en sommardag när det är vackert väder, det är tydliga vägmarkeringar, det är en, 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 kanske en människa som sitter med och hjälper till och assistera, du har perfekt syn eh, och, och optiska förutsättningar, du har bra kontakt med GPSen där uppe och så vidare. Eh, och så samlar du på dig det här datat och bygger då en, en karta då kan du köra den vägen i komplett mörker sen. Du kan köra den vägen även när den är översnöad och du inte ser överhuvudtaget var vägen är. Helt enkelt genom att återskapa, hämta upp det från det här datat. Och det här är ju jättefräckt. Och det, det här, nu, nu håller man på att och, och liksom krympa den här utrustningen så att den kan verkligen sitta enkelt under en bil. Den är bara 3 tum tjock nu och så vidare. Och prislappen räknar man med kommer att ligga någonstans runt 100 dollar per styck bara när man börjar massfabrikera det här. Så att det här är ju liksom, det är, det är jättebra. Och det är här och nu och vi kan börja använda det. Och Problemet man löser då specifikt för självkörande bilar, det är ju just det här att på vintern när du inte ser vägmarkeringar, när du ser inte väggrenen, vägen är översnöad. Eller en dag när det är väldigt dimmigt så att dina optiska sensorer har problem. Då behöver vi ett bättre navigeringshjälpmedel. och Då hade ju den här kartan varit alldeles utmärkt att ha. Bra så. vad det här läser jag om i Bloomberg. Eh, i en artikel som till 90% handlar om självkörande bilars tillkortakommanden. Alltså, man ska berätta om den här innovationen från ifrån sensor så alltså handlar det bara om hur dåliga de självkörande bilarna är på, på saker som man tycker att människor är bra på. Och jag fattar inte det här, alltså för det första så ställer vi ju helt nya och orimliga krav, eller rättare sagt vi ställer helt nya rimliga krav på de självkörande bilarnas säkerhet jämfört med de kraven som vi ställer på oss själva. Jag menar att en människa kan köra på en, en snötäckt väg där vi varken ser vägmarkeringar eller vägren eller någonting genom dimma och snöfall och så vidare. Det handlar ju bara om att vi har dåligt omdöme, det handlar ju inte om att vi är fantastiska bilförare. Och sen då det här med att man pratar om att de har problem när det är dimma och så vidare. Alltså en självkörande bil har optiska sensorer, de har radar, de har lidar, de har nu då den här markradaren tillgänglig möjligtvis, de har GPS-kontakt, de har massa sådana här tröghetsmoment, navigeringsutrustningar och så vidare. Alltså de har hur många sensorer som helst. Och dessutom en, en superdator som hjälper till och erfarenheter från alla andra bilar och sådär. Vad vi har är vår egen lilla erfarenhet, vårt eget lilla huvud och två stycken ögon att titta med. Jag menar, rent teoretiskt så har människan ett synfält på 180 grader. Men i praktiken så har vi liksom den tydligaste synen, det är runt det som heter, det heter fovea. Det är 2,5 grads radie runt centrumpunkten. Vi har gula fläcken, 9 grader så här. Men förbi anatomin, när man pratar om det maximala körfältet för bilkörning så pratar man om cirka 7 grader från centrum. Det är normalseendet. Det är som att titta igenom ett sugrör ungefär. Jämför då det med, med 360 grader runt om och, och så vidare. Alltså, och, och Vi människor, vi åldras, vi ser sämre. Motsatsen är med de självkörande bilarna som får en ny uppdatering över natten och kan ännu mer. Vi människor, vi blir lite bekväma i bilen. Vi börjar smsa, sitta och bråka med grannen eller vad vi nu hittar på för någonting. De självkörande bilarna har full uppmärksamhet på det som händer runt omkring dem hela tiden. Det är till och med så här att vi människor är ju så pass kass i bilen så att vi har aldrig behövt ta ställning till den sortens frågor som nu har aktualiserats genom till exempel moral machine. Alltså, när, när den självkörande bilen helt, helt plötsligt kan, kan liksom fatta de här blixtsnabba besluten om hur den ska agera i en krissituation. Då tycker vi att det är ett problem att man ska avgöra om man ska köra över barnen eller åldringen eller om man ska köra i väggen och döda sig själv. Alltså, det är helt okej okay att vi uppfinner nya problem och det är givetvis helt okej okay och rimligt att vi arbetar framåt på att bli bättre på att göra avvägningar, att vi höjer oss kraven på säkerheten, att vi maximerar vårt sätt att hantera dåliga väderförhållanden och så vidare. Men det betyder ju inte någonsin att, att människan har varit bättre på att hantera det här, utan det betyder bara att vi går in i ett nytt tidevarv här nu där vi kan, där vi kan ställa andra krav. Vi kan ha den här diskussionen. Och då måste vi väl ha den, tycker jag, utan hörandet. Ett typexempel i den här Blomberg-artikeln, det är att man gör sig så jävla lustig över att den inte vill köra över fiskmåsar. Alltså om den tycker att det finns ett hinder i vägen som består av en fiskmås, så saktar den ner. Och är den en elektrisk bil så kan de stå där hur länge som helst för det är ingenting som skrämmer iväg fiskmås. Ja men det är väl jätteomtänksamt av den här bilen. Och sen har man då utvecklat en funktion nu så att den sakta kryper framåt tills den nästan knuffar undan fiskmåsen och sen kan den köra igen. Och jag tycker det här är jättefint, jag tycker inte alls att det här är någonting att skratta åt. ja. det här får vi väl klura på, på, alltså det här med vilka krav vi ställer och, och nya krav och gamla krav och vad vi egentligen mäter mot och sådär. För vi har, en, vi har en utmaning på många håll här. Det här var i alla fall en sak idag med mig Jag Joakim mig. Tack för att du hängde med i 7 minuter. Hoppas du inte blir avskräckt. Vi ses imorgon igen. Hej.